There was a boy who got paid for everything. Everyone knows that's wrong, but no one wants to be a part of it. So now he's sitting there alone. Known as the fool in her school, everyone knows that's wrong, but no one wants to be a part of it. So now she's sitting there alone, hiding. We'll be right back.
känns det? Det känns jättebra. Ja. Låten Hiding, vad handlar den om? Den handlar om orättvisor och om att om man har det svårt. Ja. Och att man ska fortsätta kämpa och inte ge upp. Men det är väl bra. Du har ju varit med förr i Talangen. Ja. Hur många år har du varit med? Det här är fjärde året. Fjärde året. Är det första gången du är med i solistklassen, eller? Ja. Just det, du var med som juniorsolist tidigare då. Ja. Hur har det gått då? Jag vann. Ja, vad härligt. Tror du att du kommer vinna i år nu då? Man vet aldrig. Nej, vi håller tummarna. Vi ger henne en jätteapplåd. Frida Wanberg! Vi har en pianist som tydligen har hittat applådknappen på pianot. Trevligt.